Vi kan nämna också kan skyldig i tre tillfällen av kirkebarnar och ett försök på kyrkbarn. Men juryen tar till nej på spörsmålet om man hade anband på hans av kyrkan. Och så har vi allmän statshandling i testning av att vi kan nämna att vi har fått att bli till Reilevik.